MMA-panelen presenteras i samarbete med Unibet.com, av spelare för spelare, SteelSeries och Orkbyte. I denna veckas MMA-panelen pratar vi om Ronda Rousey och dam-MMA. Vi tar en titt på sommarens snyggaste knockout. OS-bronsmedaljören Jimmy Lidberg gästar oss och pratar om OS, framtiden och visar kast och tekniker. We are back, gott folk! MMA-panelen är äntligen tillbaka. Sommaren som vi aldrig fick här i Sverige är över, men den började aldrig. Men nu är den i alla fall över och nu är MMA-panelen tillbaks. Jag är så sjukt taggad, jag har väntat på den här dagen nu hela sommaren. Jag sitter här och heter Paul Elvaje, jag kanske ska presentera mig först, som aldrig har sett mig förut. Jag sitter här med min sidekick, eminente Simon Kölle. Tjena, tjena, tjena. Jag tycker det var en ganska bra sommar då. Ja. Helt okej, okay. Alltså för att vara Sverige. Sitter du och solbränd, det är väldigt lätt att säga. Och vi har ju ingen mindre än fighterbloggens Patrik Syk. Hej! Välkommen! Tack så mycket. Jag tycker... Jag har jobbat hela sommaren, så jag har ingen aning om hur den har varit. Jag har varit ledig och haft det skönt. Och Paul har inte suttit här i den här fåtöljen hela sommaren, för er som inte vet det. Han har suttit här och väntat på det här avsnittet. Bara. Och bara väntat, kollat MMA, slukat allt jag kan. Det är det jag har gjort. Hörrni grabbar, jag vill direkt att vi går in och snackar lite Ronda Rousey och hennes Strikeforce-match. Där hon faktiskt sänkte sin motståndare som hette Sarah Kaufman. Armbar, 54 sekunder, hennes sjätte i MMA-sammanhang. Vad är det med hennes armbars? Jag var med hennes armbars, de är helt fantastiska. Och jag menar, hennes bakgrund som judoka och så här, alltså, nej, de är helt bizarra. Hon vinner varje match på armbar. Och jag vet inte. Det är hennes stående, det är hennes nackdel fortfarande. Men här kunde hon, hon gick ju in med slag också här. Ja. För att sen ta ner henne och liksom jobba direkt. Den switchen som hon gjorde också. Alltså, den var riktigt vacker. Alltså hon är ju den mest tekniska förstås. Jag menar, OS-brons i Peking i judo. Hon har tränat judo hela sitt liv. Hennes mamma är det väl som är... Ja, hon säger ju det, att hon blev väckt av sin mamma och som satte armbars på henne. Men hur stort är då dam-MMA om vi nu... Det har ju vuxit, det har ju blivit ganska stort faktiskt. Det kommer ju ett aldrig bli lika stort så länge det inte finns med i UFC. För UFC är... Det är den största franchisen när det kommer till MMA, så är det bara. Och så länge det inte finns med där. Men så fort det blir det nu, för det tror jag är en tidsfråga. Så fort det kommer till UFC och UFC får sin första damviktklass, som jag tror att det kommer bli bantamvikt i UFC förr eller senare för damer. Så kommer det få en UFC-status och då blir det inte så långt efter. Men nu vill jag gå in på en stor nyhet. Till er grabbar, till er som inte har uppmärksammat MMA 100% under sommaren, så vet ni att vi har det stora svenska hoppet. Alexander Gustafsson som ska få gå match mot ingen mindre än Mauricio Shogun Hua. Och det, mina damer och herrar, är fan mig nästa en legend inom MMA. Så som han dominerade i Pride på 90-talet. Riktigt, riktigt grym fighter. 8 december kommer de mötas. Det är klart han är en legend. Han är en jättelegend. Det är den största matchen i svensk MMA-historia by far. Nu har ju för sig de tre senaste matcherna Alex har gått varit de största i svensk MMA-historia, men det här är ju en ny nivå. Ja, det är verkligen en ny nivå. Bara när du snackar, det låter nästan kanske lite larvigt, men så jag får chills alltså. Det är riktigt tuff match. Jag fick en lite spontan tanke där om Alex faktiskt, när jag har sett det. Det är lite att han blir lite som storebror. Har du tänkt på det? Att han går in och spöar upp de som Brandon Vera har fått stryk av, går Alex sen in för att spöa upp. Han tog an om Thiago Silva, nu ska han möta Shogun Hua. Så han är lite brorsan. Vi har ett klipp med Alex som ni ska få se, där han diskuterar vad han ska göra med just Shogun. What do you think is Shogun's biggest strength? I think his biggest strength is his heart. He's a fighter, and you know, he goes out there to you know, to fight and give the fans a show. So you know, and the heart is the biggest strength he can have. So yeah, you know, it's gonna be a tough fight for sure.
the outcome of the fight, how do you see it? I will knock him out in the second round. I think that Alex can knock Shogun out. Yeah, if he doesn't knock him out, he's going to give him a beating for 3 rounds. You know? So, one of the two. Så, grabbar, hur stor chans har Alex att ta hem det här då? Det är väldigt svårt att säga. Ja, det är han har ju aldrig mött det här motståndet. Det är ju så att han måste ju lyfta sitt eget game, alltså sin egen fighting till en ny nivå här. Och det har han ju visat att han kan göra. Han har gjort det konsekvent nu i flera. Och det finns fortfarande stora delar av hans game som vi inte har sett. Vi har inte sett hans brottning på ett par år nu. Vi vet inte hur den har utvecklats riktigt. Han kommer inte kunna stå och boxas mot Shogun Hua som han gjorde mot Thiago Silva, det tror jag inte. Fast det är också två Muay Thai fighters som man säger så. Det är ju i grunden så att... Men han är mycket smartare fighter än mot Thiago Silva. Fast han var ju en ny match här nu, eller den senaste matchen var han ju också. Han ger ändå tar rätt mycket. Absolut. Det är ju fantastiska matcher liksom. Ja. Men frågan är, kan man göra det mot Alex? Och faller Alex in i det där? Då är det frågan om inte han förlorar på det. Så att, för Shogun har ju varit sådana krig tidigare. Liksom, så att. Alex lovar ju knockout. Och här har vi faktiskt en kille som gjorde en knockout på ingen mindre än 10 sekunder här i somras. This lightweight contest scheduled for 3 5-minute rounds. Hornstra coming out of a 3-point stance a la John Jones or Rashad Evans in right off the back. Ja, mina damer och herrar, det här är ju enligt oss på Kimura-redaktionen sommarens snyggaste knockout. Patrik och Simon, vad säger ni? Ja, alltså det var ju taekwondo sparkar och göra två stycken, först mot kroppen och sen mot huvudet. Det var det som antagligen ställde motståndare. Sen på lite mindre på lite mindre galet så kan det ju hända. Det är lite mer ojämnt ofta och sådär. Ja. Men det var snyggt, var det? Snyggt var det. Det är inget bländande försvar. Armarna du kan armarna inte säga att han springer in här och boxar så mot en taekwondo-kille. Det är ju de matcherna som de här knockarna händer. Och det var, han hoppar ju upp med ärslet mot istället och hoppas att den ska träffas. Så är det ju. Och där sitter ju, det är snyggt. Den satt. Det hände mycket i sommar, inte bara den här knockouten, utan vi har även haft OS. Kolla in den här killen nu och se om ni känner igen honom. Där hade ni en, och här har vi honom nu. Jimmy Lidberg. OS-medaljör till och med. Jajamensan. Ja. Välkommen till MMA-panelen. Kul att vara här. Tack. Tack, trevligt att få ha dig här. Hur känns det nu på efterhand efter OS och allting? För det var ditt första, va? Ja, det var ju mitt första OS. Det var ju lite speciellt såklart. Jag har gjort många VM och sådär innan. Men OS är OS och det kändes att det var någonting speciellt. Men samtidigt försökte jag att tänka lite som en vanlig tävling. Förbereda mig på samma sätt. För du åkte ju ut där i semifinalsmatchen. Och från våra svenska ögon sett så kanske inte var helt rättvist. Kan du berätta lite om dig själv och vad som hände? Ja, det var ju en... Alltså jag förlorade i första perioden korrekt egentligen, så det är ingenting att säga om. Så jag kan inte skylla på hela för domaren på hela matchen. Men det som hände i andra perioden var ju att han går ner i underläge då, och jag har chansen att ta poäng för att avgöra den perioden till min fördel. Och regeln säger att han måste stå helt stilla och sen ska jag få koppla runt innan domaren blåser. Men han står aldrig helt stilla. Regeln är lite diffus där. Hur många sekunder ska han stå stilla? Men jag upplever det som att jag får aldrig chansen att koppla liksom ordentligt. Och då vill ju den ena domaren ge han varning som är korrekt då, enligt mitt sätt att se på det. Men sen ändrar de andra två domarna till att jag förhalar situationen. Att jag bara står och väntar och vägrar koppla. Liksom. Så att tyvärr är det lite bedömningssituationer i brottning ibland. Det går inte att komma ifrån.
Men där tycker jag att de antingen, eller de ska se till att vi får brottas om det så lång utsträckning det går. Och att slänga upp en varning där, och när man dessutom ser tydligt på reprisbilderna också att han står ju inte stilla många sekunder, alltså det, jag får liksom aldrig en chans att koppla, så att, nej, det var tråkigt att vi inte fick möjlighet att brottas om det där. När man kommer från en sån besvikelse som det måste vara, hur laddar man om till nästa match då? För då blev det ju återkval så här. Ja, precis. Det var ju kvartsfinalen. Ni sa semifinalen, men kvartsfinalen som jag förlorade där. Hade ju vunnit någon match innan, förlorade den. Och då tänker man så här, okej, gulddrömmen är borta. Man har drömt om ett OS-guld hela livet egentligen. Men samtidigt så satt jag där bakom efter förlusten och satt jag och tänkte lite grann så här, hur året som har varit och hela den här resan fram egentligen, ett helt brottarliv. Och då tänkte jag så här, att varför inte tända om och kriga för en OS-medalj? Alltså en OS-medalj, det är inte många som har. Och utifrån de förutsättningar som jag hade haft sista året så var det ens ett under att jag kom till start. Liksom. Så någonstans där väcktes den här elden igen och glöden. Och sen var det jäkligt många svenskar på plats och hejade, min familj var där. Och så där. Så då var det bara ut, kriga, vinna kvalmatchen för att ta sig till bronsmatchen och sen... Ja, resten är väl historia. Men du såg märkbart tagen ut efter att du hade vunnit bronset. Ja. Alltså det var ju helheten såklart. OS-brons är enormt liksom. Det gör ju en stor del av glädjen. Men att jag blev så glad och lättad var ju helheten. Att jag hade en stor skada i höften som jag fick i januari månad. Då. Kom bakslag hela vägen fram. Jag hoppade på kryckor så sent som 6 veckor innan. Jag visste inte om jag skulle kunna vara med. Familjen har gjort enorma uppoffringar. Och, ja, det har varit, det är så många delar, men det var en så jäkla tuff väg fram. Och det var kanske min sista match i karriären, och började de här bilderna ploppa upp, tänk alla pass man har varit på, allt slit och allt kul också man har varit med om. Det blev lite för mycket känslor på en och samma gång, men sen är jag en känslomänniska också, jag är ofta den som visar min glädje om jag är lycklig liksom. Och här är, ja, här är medaljen, precis, kanske ska jag öppna den där, så kan vi se hur den ser ut. Kan du lyfta upp den? Ja. Det är inte så många svenskar som har en OS-medalj i alla fall. Så, nej, jag är stolt över den, och det har varit mycket, mycket slit och sådär. Det kändes ju som ett guld när det väl, efter allt som hade hänt, ja, liksom, ja. Och så återkval och så den här matchen. Och det var tufft och det... Och du låg ju faktiskt under i bronsmatchen också. Precis. Det var, och lyckades vända den. Det var som ett bra skrivet manus. Ja, det var galet, var det. Rockig film liksom. Ja, faktiskt. Både den där att jag hade haft det kämpigt. Sen har ju alla kämpat på sitt sätt. Men jag hade haft det kämpigt vägen fram. Och sen i turneringen var det lite emot mig med domar och sådär. Och så komma tillbaks liksom. Och så sista situationen i matchen. Han får välja över eller under. Väljer självklart under då, som man flesta gör i en sista situation i en turnering. Och så lyckas ta en poäng där på egen hand. Och, ja. Så det var underbart. Man ser ju faktiskt ganska lite. Det är ju mycket de här poängen, att lyckas hålla sig på mattan då efter parterren. Man ser ju ganska lite kast i grekisk-romersk brottning då. Det gör man ju visserligen, men sen är det ju också, svensk media har ju fokuserat väldigt mycket negativt på brottningen, och min uppgift är lite nu att komma ut och lyfta de positiva delarna. Så jag skulle vilja säga så här, att är man på ett VM eller EM eller OS, de största tävlingarna, och sitter och kollar på viktklasserna, så kommer du se många matcher där det är väldigt mycket kast. Men sen kommer du också se matcher där det är jättetajt, och det är ju de bästa matcherna oftast. Det är som Milan, Manchester United eller vad som helst i fotboll. Det blir tajt och det är inte så mycket poäng och sådär. Och brottningen har ju utvecklats väldigt mycket genom åren, och slutprodukten har tyvärr blivit lite tråkigare. Men vi ser ju egentligen samma sak inom MMA, om vi ska dra en parallell, att kolla på galen MMA från 90-talet. Det var väl något i var och varannan match. Liksom. Och nu ändå på ganska kort tid mer taktiska matcher. Så att jag tror att det är en naturlig utveckling, men tyvärr slutprodukten blir lite tråkigare. Jag måste bara gå in med mig inne på det här kast. Vår reporter Samantha Nordengrim hade ju inte direkt några problem att slänga runt dig på. Nej, precis. Hon hade en bra lärare där. Så hon var jätteduktig. Alltså. Verkligen. Vi kommer få se klipp om det nu. Nu ska du lära oss lite tekniker och lite grepp och sånt där. Tänkte det, att du ska få lära dig 2 kast idag. Så att innan du går härifrån så ska du vara jätteduktig på de här 2 grejerna. Bra, då kör vi.
Ja. Nej, men jag tycker du får godkänt det. Och det här är ju en mara som sagt. Inom brottningen så är det 3 poäng för det här kastet. Vad är skalorna? 1 till 5. Mm. Så det är 3 poäng här. Okay. Och tycker jag att vi ska gå vidare till ett annat kast som heter arm- och huvudkopp. Det är riktigt bra. Det här kastet är också 3 poäng och arm- och huvudkoppling kallas det för. Jag tycker att vi är klara för idag och du var jäkligt grym. Riktigt, riktigt lättlärd faktiskt. Talang. Som sagt, det gäller att ha pedagogiska lärare. Ja, det kanske är så. Talangfull är det verkligen. Får komma på fler brottningsplatser. Definitivt. Ja, kul. Tusen tack. Ja, tack själv. Vad roligt. Tack. Jag är imponerad. Otroligt snygga Samantha. Lika farlig som Karelin, fast hon kanske hade ett lite trevligare ansikte att titta på i alla fall. Men vi har tittat frågor till dig. Uh-huh. Nu jävlar. Det blir lite sådär sagostund här. Ska jag luta mig tillbaks. Mm. Vi börjar med Andreas. Okay. Han har 2 frågor som är: hur ser framtiden ut? Kommer det bli något mer OS innan du lägger skorna på hyllan? Faktiskt, jag väl så vet jag inte själv riktigt vad som händer med mitt brottarliv, om det är det jag menar då. Kroppen är lite sliten, jag kommer förmodligen behöva operera mig och sen får vi se om motivationen är tillbaka och sådär. Så att jag utesluter inte, men det kan ha varit min sista match. Vi får se, vi får utvärdera om ett år. Här har vi Piratpartiet som också har 2 frågor, så jag börjar faktiskt med den ena som vi kan dra lite snabbt. Vad tycker du om MMA? Jag tycker MMA är en otroligt fin idrott, häftig att titta på. Det är en komplex och idrott som kräver jättemycket av utövaren. Jag kollar ju en del själv på MMA och sådär. Sen också att en kampidrott som kan locka in ungar och göra... Alltså det kan se ut som en våldsam idrott utåt, men jag tror att det kan rädda många ungdomar att få hålla på med, få ut sina energi och aggressioner på rätt sätt. Så fler idrotter som brottning och de ljud och sådana kampidrotter och sen hela vägen upp till MMA, hur mer vi får ut dem desto bättre. Fråga nummer 2 från Piratpartiet som känns som att den är riktad till mig och Simon och dig. Tror du att Paul och Simon tillsammans kan ta dig i en brottningsmatch? Ja, vi kan pröva. Ja, vi kan pröva. Just det, du var skadad. Nej, det, vi skyller på det. Ja, det vet jag inte. Det kanske ni skulle i och för sig, men ni skulle behöva en liten taktik, tror jag, i sånt fall. Men, vi får anlita dig som gameplaner. Ja, precis. Som konsult. Jag har kört lite i skolorna förut med ungar och sådär. Då körde vi en lite enklare form av brottningsvariant. Och då var det så här att de här gick i årskurs 5 då. Då brukade vi köra 6-7 stycken mot mig. Och det var ingen klass som lyckades vinna innan vi kom till en klass i Flemingsberg. De hade pratat ihop sig, riktigt bra taktik. Och då lyckades de faktiskt till slut få ner mig. Men då var de 7 personer. Det är gameplan som krävs. Ja. Det är så. Då har vi från Sam. Vad fick du för din bronspeng? Inom parentes här, från Svenska förbundet brottarna från USA fick $250,000 för guldmedalj. Jag fick ingen bonus alls för min medalj och det är lite sorgligt på ett sätt. Jag har fått jättemycket hjälp på vägen fram, ska jag säga, också av Sveriges olympiska kommitté. Men tyvärr har vi inga bonusar. Staten och näringslivet, och det finns ingen satt bonus på en OS-medalj eller VM-medalj för den delen heller. Så det är lite sorgligt faktiskt. Jag tror inte det är bara det USA som har den här bonusen, utan det har nog 90% av alla nationer. Sverige hör till ett undantag där. Och det är trist, för ja, man kämpar ju jäkligt länge och sen när karriären är över så ska man börja om på en ny kula, och en buffert kan ju vara bra att ha då. Så att, ja, tyvärr 0 kronor.
Alla tittarfrågorna som ni hör kommer från våra läsare på kimura.se. Så till nästa gäst som vi har, gå in på kimura.se så kan ni ställa era frågor också. Vi har en sista fråga kvar från ingen mindre än Jonathan Svanberg som undrar: har du någonsin funderat på att gå över till MMA? Det har jag faktiskt självklart funderat på. Men just nu som jag har känt här nu sista åren så har det känts som att det är lite för lång väg fram till toppen. MMA har utvecklats otroligt mycket. Jag vet att jag har en bra grund och säkert skulle kunna göra någonting hyfsat. Men vill man slås in så vill man ju komma långt också. Och där kanske jag har känt med ödmjukheten facitet i hand. Liksom att det blir svårt. Alltså, jag är 30, jag har problem med kroppen och sådär. Så jag tror inte det nu. Jag har övervägt lite. Men om frågan var om jag har funderat på det så har jag absolut funderat på det. Det har jag. Men jag har nog kommit fram till det här på slutet. Att inte som aktiv, men kanske hjälpa till som tränare eller någonting innan MMA skulle vara kul. Jag har faktiskt listat 3 stycken brottarstjärnor som jag skulle vilja se i MMA, förutom dig då, Lidberg. Så Michail Lopez, som du nämnde tidigare, han har ju vunnit 2 OS i rad. Fantastisk brottare verkligen rakt igenom. Jordan Burroughs, som har blivit lite ansiktet utåt i USA för brottning just nu. Han vann ju OS här sist i 74 kilosklassen. Sen har vi Artur Taimasov, som faktiskt har vunnit 3 OS-guld i rad. En usbek som är... vad tycker du om honom? Alltså, han är ju freestyler, så jag känner inte till hans brottning allt för mycket, ska jag säga. Men han är ju brutal att titta på. Han ser ju riktigt läskig ut. Alltså. Så bara den imagen skulle nog kunna göra en hel del i UFC. Alltså. Vad är det som gör brottningen en så pass bra grund till just MMA? Det tror jag är att de här killarna har börjat träna alltså brottning när de har varit ganska unga. Byggt upp muskulatur, nervsystemet och allting för en alltså närkamp. Liksom. Och kan man lära sig de här strukturerna och brottas, då tror jag man måste göra det ganska tidigt. Att börja brottas sent i livet, du bygger aldrig upp den rätt muskulatur, rätt nervsystem och det. Så att komma från den grunden tror jag är det bästa till MMA. Sen är det samma sak med boxning och stående fighting och så, att börjar man för sent så är det såklart svårt att bli riktigt bra. Vi har ingen tittartävling den här veckan, men däremot så har vi en ny tävling som vi gör i samarbete med klädmärket Valeo, och det är Valeo Subbing Challenge. Det ni ska göra är att hitta en staty, sätt en lås eller en strypning på den statyn, hashtagga det på Instagram och Twitter med Valeo Subbing Challenge eller skicka den till @KimuraSweden på Twitter. Så är ni med och tävlar om schyssta priser och lite kläder och grejer från Valeo. Hur länge har den här tävlingen på då? Den kommer hålla på ända in i oktober faktiskt. Så ni har gott om tid att gå ut och submitta lite statyer runt om i stan och skicka allting. Du har gjort det, eller hur? Jag har faktiskt gjort det också. Absolut. Det här är originaltävlingen, kan jag börja med att säga. Jag var redan ute och submittade statyer i maj. Ja, faktiskt tidigt i maj, slutet på april-maj. Så gå in på hashtaggen Valeo Subbing Challenge, tror jag. Nu kommer ni hitta 2 eller 3 statyer som jag har. Det kommer alltid såna här copycats när det är någon bra idé. Liksom. Ja. Så att det kan man förstå. Men det här är originalet, det är trevligt. Det är klart det är så. Det var allt för oss den här gången. Jättekul att äntligen vara tillbaka efter ett långt sommaruppehåll. Patrik Syk hittar ni som vanligt på Aftonbladets fighterbloggen. Simon Kölle hittar ni som vanligt på kimura.se. Jimmy Lidberg hittar ni någonstans göra kast och fingerlås på massa människor runt om i stan. Mig hittar ni på lättvikt.se och på Twitter @PaulElvaje. Hörrni, vi ses vid nästa avsnitt. Ha en jättebra vecka. MMA-panelen presenteras i samarbete med Unibet.com, av spelare för spelare, SteelSeries och OrkBite.